Jaha, den här gamla hissen har de faktiskt konverterat till en hydraulik. Det var en del som justerat sig själv. Vanlig dörr. Ja, den lås högst upp där också. Ja, den är fin och snyggt. Faktiskt. Jag skulle sjunka ner. Mm, jag blev så taket på hissen. Det var fett coolt. Nu såg jag precis. Och kom ner. Stämmer jag. Thank you.